Kära vänner, välkomna tillbaka. Denna gången ska jag ha som tema familj och se vad som kommer upp kring det ämnet. Ja, välkomna att hänga med. I vår värld existerar alla åldrar. Det som möjligtvis kan saknas jämfört med er tidsålder är de allra äldsta. Och utifrån det perspektivet så handlar det om de sjuka, de som har en fysisk kropp som inte längre fungerar tillfredsställande, som orsakar en börda för upplevelsen i inkarnation. Den bördan väljer inte många hos oss. Utan vi underhåller de olika stadierna i vårt liv till full funktion. Det betyder att det finns naturligtvis äldre människor, äldre personer hos oss. Men de fungerar och de väljer det tillstånd de befinner sig i utifrån vad som helt enkelt alignar med dem. Vi kan så att säga hålla oss kvar vid en specifik tidsålder inom oss själva så länge som vi vill. Och vi kan på olika sätt uppleva en annan ålder än den vi har. Inte helt inkorporerat i oss, utan mer utifrån ett upplevelseperspektiv. Vi kan på något sätt i en simulation uppleva hur det är att som ungdom vara gammal. Och vi kan få en förnimmelse i våran kropp av hur det känns och hur våra tankar förändras utifrån det. Så man kan säga att alla de olika åldrar som vår befolkning befinner sig i är på sätt och vis vald. De allra flesta väljer att göra resan från början, från ung till gammal, åtminstone en gång. Många väljer därefter att mer fritt hoppa mellan åldrarna. Och eftersom vi besitter den kunskap vi gör om både medvetande och den fysiska kroppen, så är det egentligen inga problem att förändra kroppen. Och det är heller inga problem att på sätt och vis förändra psyket, för vi förstår hur det fungerar in i minsta detalj. Det vi gör när vi exempelvis föryngrar en kropp är att vi placerar kroppen i ett tillstånd av ett sätt att beskriva det på är koma. Att vi försätter kroppen i ett tillstånd av koma. Det här gör att medvetandet placeras vid sidan av. Vi kan sedan behandla kroppen
på olika sätt så att den förnyas på sätt och vis. Det är inte riktigt sant, det uttryckssättet. Kroppen förändras. Vi backar tillbaka. Och när kroppen tas ur detta komaliknande tillstånd så tar det en period för medvetandet att anpassa sig till kroppen. Och det är på många sätt en övning. Man kan säga att det är en mildare grad av på nyttfödelse. Att du föds in i en ny kropp. Och sakta men säkert så träder kroppen och medvetandet samman. Och det tidigare livet du hade förändras så som ett drömminne. Snarare det blir som ett drömminne. Kroppen och människan i sin helhet genomgår flera olika stadier. Från födelse till död. Dessa stadier bjuder på helt unika upplevelser. Helt på många sätt frånskilda upplevelser. Där minnet utav de tidigare upplevelserna är det enda som lever kvar. Och det är det som gör att vi får en linjäritet. En slags progress att följa i vår egen utveckling. Och i andras utveckling. Så precis som när medvetandet föds in i en helt ny kropp efter 9 månader i sin mammas mage så fyller medvetandet ut den här kroppen som nu har exempelvis föryngrats. Kanske från ålderdom till medelålders eller ålderdom till och med tonåring. Den största majoritet av förändring vi ser hos oss går ifrån ålderdom till tidig medelålder. Någonstans mellan 30 och 45-50. Beroende på naturligtvis den enskilda individens förutsättningar i just den åldern och vad den vill åstadkomma. Vi kan idag skanna av en person och vi kan se, egentligen kan vi kan få det visuellt presenterat likt årsringarna i ett träd. Så kan vi få visuellt presenterat när de här olika på något sätt distinkta gränserna passeras. När vi tar oss från ett tillstånd till ett annat. Genom vår självmedvetenhet, genom vårt kontinuerliga fokus på oss själva och vår egen upplevelse, så är det också tydligt för oss när vi genomgår olika passager i livet. Supportsystemen i vårt samhälle är också allokerade på så sätt att det tar hänsyn till detta, hjälper oss igenom de här olika faserna, får oss att komma ihåg, får oss att ha ett fokus på utvecklingsområden i den mån det finns. Och när vårt energifält kan skannas av så medges också möjligheten att korrigera, att medvetandegöra olika typer av fluktuationer, olika typer av energimässiga disharmonier. På det stora hela så krävs ytterst sällan korrigeringar. Ytterst sällan korrigeringar hos människor i vår värld. Eftersom hela vårt samhälle är uppbyggt enligt principen att lyfta fram det som är unikt. Det som är du i varje enskilt ögonblick. Det här tar mig vidare till ett annat ämne och det är
sjukvård. Hos oss så existerar inte sjukvård på det sättet det gör hos er. Vi har inte sjukhus, vi har inte salar och utrymmen där man åstadkommer saker med kroppen på det sättet som ni har. Vi har som sagt full kontroll över både medvetande och de byggstenar som skapar både kropp och upplevelse i nuet. Och det här gör att vi kan ett exempel är ett fysiskt trauma. Vi tar exemplet att du förlorar en arm. Förlorandet av den här armen skapar ett avtryck i energifältet hos individen. Det här avtrycket kan vi läsa av och vi kan också backa tillbaka. Så det vi gör är att vi helt enkelt skapar en ny arm. Och vi gör detta enligt den profil som DNA hos individen medger. Och vi gör det tack vare att vi förstår hur verkligheten är skapad, alltså hur den materiella världen är uppbyggd. Och vi förstår grunden, vi förstår ritningen kring vilken all materia formas. Så vi kan alltså backa tillbaka energifältet hos individen som gör att det fysiska traumat försvinner och att armen helt enkelt kommer på plats igen. Det här gör att individen kan fortsätta på precis samma sätt som innan, utan ett fysiskt trauma, utan smärtan. Men vi kan också låta minnet vara kvar. Vi kan låta minnet vara kvar att det här har hänt just den här personen. Vilket ofta är eftersträvansvärt och önskvärt. Detta så att till exempel man ska lära sig att men det där som jag gjorde när det där hände inte är eftersträvansvärt att upprepa. Det finns också de som väljer att upprepa en sak gång på gång på gång för att integrera det och sakta men säkert på något sätt få det klart. Och många gånger görs detta i en simulatorliknande miljö. Där vi kan själva välja hur mycket smärta vi vill uppleva av en fysisk händelse. Vi kan till exempel på ett säkert sätt, om vi har den önskan att till exempel uppleva ett benbrott, så kan vi uppleva det i simulatormiljö där vi sakta och säkert gradvis kan öka verklighetsupplevelsen av det här benbrottet. Där vi till exempel kan börja med att bara uppleva själva det strukturella avbrottet i benet. Och där vi sedan kan skruva upp både smärta och upplevelse att den blir ännu mer verklig. Och vi använder ofta denna typ av simulatormiljö för att uppleva olika saker i oss själva. Vi kan skapa simulationer kring interaktioner. Vi kan skapa simulationer där vi besöker platser i simulatorn och det är fullkomligt verklighetstroget. Och simulationen är på sätt och vis helt verklig. Eftersom vi tar själva grundstenarna i den materiella strukturen, i den materiella ritningen och
temporärt bygger upp den här världen. Skillnaden är att i den materiella värld vi upplever normalt sett så upprätthålls strukturen av en outsinlig kraftkälla. Av ett sammanhållande, en kraft som håller materien samman, som är allt omslutande. I våra simulationer så bygger vi upp en miljö i ögonblicket som egentligen är en efterapning. Det är en funktion som vi nyttjar i den materiella världen. Och det som sker är att det är en verklig värld, men att den också löses upp när sessionen är färdig. Och du återgår till den materiella värld som har prioritet över denna, så länge vi inte medvetet upprätthåller den simulerade miljön. På sätt och vis kan man säga att man flyttar egentligen den egna upplevelsen till en annan blueprint, till en annan ritning. Och denna ritning blir då som ett primärt lager, ett primärt filter som lägger sig ovanpå den andra, där den andra, den gamla så att säga, den verkliga, den normala materiella världen backar undan. Och den nya tar över. Men grunden är densamma. Vi använder samma grund för verklighet som ursprungsvärlden. Det vi gör är att vi trycker på igen. Man kan säga att vi trycker på med mer kraft. Vi tar över. Vi tar över upplevelsen. Vi gör den starkare och det gör att det gamla försvinner. Men så fort vi plockar bort kraften, så fort vi avslutar sessionen, i det ögonblicket så träder också den normala världen fram. Så vi överröstar den. Och när vår överröstning inte längre är aktuell så träder den gamla världen fram. Eller den normala, vilket man väljer. Det här görs normalt i specialutvecklade rum, områden, skulle man kunna säga, som innesluter den här upplevelsen. På grund av att skulle vi göra det ute så att säga i den vanliga världen helt och hållet, så skulle det skapa artefakter, det skulle skapa som missljud som sträcker sig utanför simulationen. Så därför har vi dedikerade områden för detta. Där upplevelsen blir avskärmad på ett mycket tydligt sätt och därför inte ger distortions. Den ger inte förändringar ut. Det blir som vågeffekter. Där anledningen till detta är att när kraften på något sätt i utkanterna, det går inte att helt i utkanterna på simulationen så blir det ett fält som har en tendens att harmonisera, att
börja samklanga med den normala verkligheten, den normala materiella världen. Och det här skapar alltså distorsioner och kan faktiskt påverka negativt just i det gränsskiktet. Och vissa harmonier har en tendens också att sprida sig längre ut, så att det kan bli som, om man tänker sig ett blixtnedslag, att det sträcker sig, det blir som tentakler ut. Där vad som helst kan formas. Det kan vara ett berg som formas ut i en tentakel i den normala verkligheten. Och allt sånt här kan skapa negativa effekter. Därför väljer vi att hålla det begränsat. Och vi håller det medvetet begränsat med hjälp utav, om man kan säga, kraftfält eller snarare elektromagnetism. Att vi helt enkelt skapar en barriär både med material och med vi skapar en frekvens som helt enkelt inte möjliggör de här artefakterna, de här strängarna, harmonierna att nå igenom. En mycket populär session som människor hos oss företar sig i en simulation är att möta det motstånd som kan infinna sig inom en. Och det går till på det sättet att vi återigen skannar av människofältet, energifältet, auran hos individen, där vi direkt kan se visuellt hur det står till. Och genom de här simulationerna så kan vi se genom interaktioner om de här disharmonierna i energifältet triggas eller inte. Och det här sker med hjälp av datorkraft. Analysen sker med hjälp av datorkraft, kan man säga. Datorkraft är fel i bemärkelsen att det är snarare ett medvetande än att det är en mekanisk analys. Den här analysmetoden vi använder oss av har förmågan att självkorrigera kontinuerligt. Och kan genom upprepade sessioner lära sig vad den här specifika individen har för olika triggers och kan utsätta den i simulationer för dessa triggers. Det här är också vårt verktyg när konflikt, disharmoni, den typen av situationer uppstår. Ofta mellan olika människor. Det vi då gör är att situationen får återuppstå i en simulerad miljö. Och vi går till botten, vi går till själva kärnan med vad det är inom var och en av de inblandade som gör att den här situationen uppstår, att den får energi, att den blir laddad. Det slutar alltid med ökad självkännedom. Det slutar alltid med ökad självkärlek. Och det slutar alltid med att situationen för dessa ingående individer inte uppstår. Uppstår det sedan en ny situation i en annan tappning så gör man likadant. Och det här är någonting som vi var och en ser fram emot när det händer. Vi ser det som en gåva. För varje dämpning av
flödet utåt, när det blir ett krampaktigt inåtagerande, en friktion inom sig, är en barriär för den vi var och en är. Vi skattar det väldigt högt. Vi uppskattar det enormt. Att var och en flödar i sitt eget, i sin potential, i sin fulla potential, i sitt eget uttryck. Och det är en gåva till oss alla. Ja. Ja, det var klart där. Det var klart där. Det känns i mig som att det är ett nytt ämne nu. Att det är som ett nytt kapitel. Och ja, det är någonting mer som ska visas. Så vi provar igen. Kartor. Vi har kartor. Tack vare att vi besitter kunskapen om hur allting skapas, hur upprätthållandet av den materiella världen faktiskt fungerar, så kan vi också se hur hela verkligheten är uppbyggd. Och detta medgör att vi kan förflytta oss i simulation till vilken plats i verkligheten som helst. Eftersom vi kan på något sätt dyka under den linjäriteten, den yta av linjäritet som existerar i den materiella världen. Vi kan dyka under den och dyka upp på valfri plats. Så kan vi skapa en materiell värld som motsvarar helt och hållet till 100% den materiella värld vi hade upplevt om vi fysiskt hade förflyttat oss dit. Och på den här nivån, under ytan av linjäritet, så är allting uppbyggt på ett sätt som liknas fraktaler. Där allting går att se, allting går att förutse. Inte linjärt, men i nuet. Naturligtvis så kan vi genom analyser också förutspå eller förutse potentialen linjärt. Men vi kan se hur allting hänger ihop i nuet. Det innebär att vi kan förflytta oss till en miljö vart som helst i den så kallad verkliga världen med hjälp av vår simulationskapacitet som helt skulle motsvara det nu i den verkliga världen som vi väljer att placera oss i. Allting hänger nämligen ihop. Allting hänger ihop enligt givna konstanter, givna allting är givet. Allting är givet. På den mest grundläggande nivån så är allting givet. Och det handlar om potentialer. Det handlar om att potentialen till olika materialiseringar, de existerar. Och det är sedan olika triggers som skapar manifestationen av just en särskild potential.
Och vi människor, vi har förmågan att röra oss mellan dessa potentialer. Vi har förmågan att flytta oss, att sträcka vårt medvetande över linjäritet, över många olika nu. Så man kan säga att vi upplever ett nu, vi djupdyker ner under linjäriteten och upp i ett nytt nu. Sedan skapar vårt mind, vår uppfattning av linjäritet skapas inom oss och i det kollektiva moln som vi också bidrar till och som blir som en inneslutning av oss alla. Det här gör att vi kan gå in i en simulation och uppleva den i vattnet, i havet, där vi sedan kan skapa belysning. Vi kan placera en val, en fisk i vår närhet och studera den i dess naturliga miljö, därför att vi kan se hur den ser ut genom de mest grundläggande byggstenarna i den materiella världen som vi stoppar in i vår simulation, i vår simulering. Det gör också att jag kan välja när jag befinner mig där, om jag vill vara, alltså på vilket avstånd ifrån mig själv som individ som jag vill att den andra världen ska infinna sig. Som i vattnet så kan jag ha en bekväm bubbla runt mig. Eller jag kan befinna mig i vattnet. Jag kan dessutom göra vattnet syrerikt så att det går att andas. Om jag vill. Vi har alltså tillgång till de grundläggande byggstenarna i den materiella världen. Men vi väljer att nyttja det främst i dessa typer av simulationer. För vi väljer att vara mer en del av naturen som sådan, med det upplevda kaos det medför, än att ta kontroll över varje enskild komponent och leva i den alltid. Det ger helt enkelt en större, för oss, oförutsägbarhet. Det ger för oss en större diversitet. Och så använder vi dessa simulationer för att lära oss mer om de olika potentialer som den materiella världen bjuder på. Både nära oss och långt ifrån oss. På frågan om vi har rymdskepp och liknande så visst har vi möjligheten att skapa rymdskepp. Men det finns ingen anledning. Vi är så fokuserade på oss själva, på vår egen utveckling, på vår egen potential att det är egentligen ointressant att rent fysiskt resa någon annanstans. Vi kan uppleva det vi behöver uppleva och vill uppleva i simuleringar. Vi kan uppleva andra planeter. Och faktum är att jag själv inte tycker att det är särskilt intressant. Visst kan det vara intressant rent upplevelsemässigt att uppleva hur gravitation skiljer sig. Men det kan vi uppleva i en simulering. Oavsett vart det är. Vi kan fara med ljusets hastighet eller många gånger över det genom rymden i vår simuleringskapsel. Men faktum är att det är livet här, det är livet i oss själva, med oss själva, just där vi befinner oss tillsammans med alla andra. Det är det som egentligen är intressant. På svaret om det finns utomjordingar eller varelser på andra planeter så är svaret både ja och nej. Svaret är ja ur det perspektivet att det finns olika
Det finns olika densitet på kropp. Det finns olika densitet på hur ett medvetande formas. Medvetandet formas och formas av den kropp som medvetandet agerar inom. Och hur kroppen är uppbyggd definierar således upplevelsen ifrån medvetandet. Hur medvetandet på denna specifika plats upplever platsen. Så som observatör. Kroppen kommer alltid ursprungligen från planeten den befinner sig på. Kroppen är en förlängning på planeten. Ett planetärt sätt att uppleva sig själv. Människan på planeten jorden upplever planeten jorden. Vi har också en koppling till planeten jorden. Vi byggs av planeten jorden. Utan människan hade upplevelsen, hade planetens interagerande med sig själv, i sig själv, ur sig själv varit statisk. Den hade varit på sätt och vis i harmoni. Men harmoni är inte någonting som är eftersträvansvärt. Harmoni behöver finnas till den grad att det håller samman det som är. Det behöver finnas en harmonisk frekvens, en stöttande, hållande container. Ett kärl för det som är. Men i övrigt skapar harmoni statiskt vakuum. Ingenting är i fullkomlig harmoni. Allting fungerar i en dual. Minst. Utifrån det perspektivet är människan och planeten på sätt och vis dualer. Vi påverkas också av övriga planeter, solsystemet i stort och faktiskt hela universum. I mildare grad. Utan någon utav de komponenter som existerar runt om oss, i det stora så som det lilla, hade verkligheten sett annorlunda ut. Så vi är formade av de krafter som omger oss. Jag ska se om det finns någonting mer, om det är någonting som pockar. Matlagning. Matlagning sker på många sätt hos väldigt många av oss. Relativt traditionellt, precis som det gör hos er. Skillnaden är att vi har en större valfrihet. Vi går exempelvis inte och köper en köttbit eller en grönsak i en affär. Vi talar helt enkelt om vad vi behöver och så får vi det i vad vi kallar matberedare. Det jag får till mig är att det ser mer ut som våran mikrovågsugn eller en vanlig ugn hos oss. Och att helt enkelt den råvara som vi behöver, som vi så att säga beställer, uppstår i denna ugn. Och det kan vara en rå köttbit. Det kan vara en färdig tillagad köttbit. Jag ser dock att även om möjligheten finns att få en fullkomponerad tallrik så att säga, som är färdig att äta, så
nyttjas inte den möjligheten. Utan det är råvara för råvara. Och det kan komma ut på något sätt på samma tallrik, men de är uppdelade. Och så gör vi kompositionen själva, eller att vi gör den slutliga tillagningen själva. Och den slutliga tillagningen kan vara så enkel som att salt och peppar, att vi gör det själva. Men vi avslutar alltid personligen. Och det är som att vi då bidrar med oss själva in i det vi antingen äter själva eller bjuder på, eller både och. Likaså disken tas om hand på sånt sätt att vi helt enkelt tar tallrikarna, ställer dem på varann, besticken ovanpå och ställer in dem i vad som ser likadant ut. Det ser ut som matberedaren, kan vara matberedaren. Och den blir ren. Och vi kan då välja att antingen så har vi bestick och porslin och sånt i skåp, precis som ni har. Eller så det är som att vi återvinner. Vi kan återvinna alltihop utan att det alltså den blir ren och så gör vi vad vi vill med den. Vår energikälla. Vi stoppar inte in en sladd i någonting. Det finns inga kontakter på det sättet. Utan energin finns i våra så kallade maskiner när den behövs. Vi hämtar den energin ifrån. Det är en central kraftkälla. Som den är under den här ytan av linearitet. Jag tror att ett beskrivande ord är kvantumenergi. Zero point energi som översättning. Att vi plockar den ur det outsinliga hav av energi som håller samman hela den materiella världen. Som finns där som en vibration, som en frekvens som är outsinlig, outtömlig. Och som existerar där av den anledningen att universum existerar. Utan den här inneboende kraftkällan eller den här vibrationen hade ingenting av det vi tar del av, ingenting av det vi interagerar med kunnat finnas. Så därifrån tappar vi energi. Och den finns där, potentialen finns alltid där. Och man kan likna det vid en liten sol. En liten sol som existerar i oändlig mängd. Och vi kan fokusera våra maskiner på en sån här liten sol. Där den solen på ett sätt då både existerar i kvantfältet och i vår maskin. Det blir som en spegling, kan man säga. Som en tvilling, Vår maskin fokuserar på den här punkten, kvantvärlden, och blir då också den punkten inom maskinen där vi då utvinner energi ifrån. Men det finns ingen fysisk koppling mellan de här två punkterna, utan det är bara ett tappande som en sympatisk resonans. Så ingenting förbrukas. Vi bara tar del av. På samma sätt som den riktiga solen, den stora solen på himmelen, genererar energi. Där ni kan använda solceller för att ta vara på den här energin. Men solcellsanvändandet i sig förbrukar inte någon energi, för energin
finns redan där. På samma sätt gör vi. Men vi tappar in i denna outsinliga kraftkälla som håller samman hela den materiella världen. Hela vår upplevelse. Ju större omfång vi har på vår resonans, ju mer energi kan vi också hämta ut samtidigt. Alltså, det är som om man tänker sig ett rör med vatten forsandes igenom, så kan vi själva avgöra hur stort det här röret ska vara. Alltså hur stor diameter det här röret ska vara. Och ju större diameter, ju mer energi kommer igenom. Vi kan alltså styra detta. Men eftersom potentialen också är oändlig i den här energin, så är det som en liten sytråd emellan till det absolut mesta. Och vi har sett att vi hellre håller det på sytrådsnivå för att det blir lättare för allting. Det är lite som för att dra en parallell, att en supertrimmad motor är svårare att handskas med än en normal motor. Det blir helt enkelt mer våldsam interaktion mellan alla ingående komponenter, så det finns ingen anledning för oss att ta ut så mycket. För väldigt, väldigt lite är fortfarande oändligt mycket. Och vi har hellre många eller flera sytrådar i det här fallet som det anses behövas, än att vi tar ut mycket på en gång. Ja, jag provar på lite nytt sätt nu, att jag går ur emellan. När jag känner att ämnet på något sätt har uttömt, så går jag ur och ser om det är ytterligare någonting som pockar. Och det känns som att det blir mer distinkt då. Ja, det är någonting med platser och ja, men jag blir förevisad att det finns en samhälle, och det känns verkligen som att det här är under jorden, eller på något sätt att det är inte på det sättet som vi har här, utan det är som att det är som celler. Ja, jag skulle säga under marken. Men det är inte på något sätt begränsande för den här civilisationen eller de här människorna, för att det är så stort och rymligt att när du befinner dig där så känns det inte som att du skulle vara under marken. Utan det är fortfarande öppet. Det är som att det är olika samhällen. Och jag blir också förevisad att de här olika samhällena som man kan nå via transportsystem. Och det ser ut som, om man tänker sig en bubbla och sen är det streck emellan som då är transportvägen, och så kommer det en till bubbla. Och så att det sträcker sig ut så på det sättet. Som celler. Och det tenderar att ju längre ut man kommer från sitt hemmaställe, ju större skillnad blir det på kultur och sättet man väljer att interagera både med varandra och omvärlden på. Och jag blir till och med visad att längst ut så har man ganska lite gemensamt. Och det finns alla grader, alla nivåer på exempelvis teknologisk interaktion. Det finns faktiskt till och med områden som
som anses vara off limit för att de uttryckligen har valt att leva ett isolerat liv i det samhället utan interaktion med omvärld. Och många gånger är dessa, ur ett teknologiskt perspektiv primitiva. Att man skulle kunna översätta till er värld med mormoner. Man lever, man har tagit de minsta beståndsdelarna utav det man behöver och så gör man resten själv. Det är som att den minsta gemensamma nämnare jag blir förevisad nu är att man ändå har valt något slags upprätthållande av miljön runt omkring sig. Att man alltid utnyttjar den här kvantenergin på ett eller annat sätt. Om det så är att skapa en tempererad miljö med den diversitet man önskar. Men att det på något sätt ligger där. Eftersom alla de här bubblorna, de här cellerna med de här transportvägarna emellan är isolerade biotoper. Så har alla, åtminstone i någon grad, så utnyttjar de den här energin, den här kvantenergin som finns tillgänglig. Ja, om det så bara är för att hålla dygnsrytm, att det är ljust på dagen och mörkt på natten. Hur lång natten är och hur lång dagen är också individuellt utformat beroende på civilisation eller beroende på bubbla. Det finns en viss polaritet mellan dessa, så att säga, naturliga bubblor och exempelvis våran. Där vi utnyttjar teknologi på ett mer integrerat sätt i vårt samhälle, medan de fokuserar på att hålla teknologin borta. Att teknologin ska vara osynlig, att den bara ska upprätthålla de mest grundläggande fysiska stödsystemen, eller biologiska stödsystemen. Ja, jag ska också beskriva de här transportvägarna. Det finns nämligen, jag förevisar 22 sätt. Antingen så går man igenom en portal där man egentligen rent fysiskt flyttas, eller man precis som när vi rör oss genom tid och rum, så återskapas vi konstant från nu till nu. Så träder man igenom en portal och där avståndet mellan de två, alltså den sändande portal och mottagande portal, inte existerar. Det blir inget avstånd, utan avståndet hoppas över. Så vi träder in och så är vi liksom där. Men det är gjort på det sättet att det alltid är en transportsträcka. Antingen så transporterar vi oss via, det är som att det är någon slags öppna fordon, någon slags, nästan som en, det som jag närmast tas till är som en gruvvagn, fast större, platt, man liksom sitter och transporteras genom de här gångarna som är raka. Och syftet med att det ska vara en transportväg är att man ska känna att nu tar jag mig från ett ställe till ett annat. Så att de inte smälter ihop. Det ska vara diversifierade upplevelser beroende på vart man har varit. Och det är för det egna psyket skull likväl som det är för den civilisationen som befinner sig i bubblan. Att det finns det är liksom en tydlig avgränsning. Och varje samhälle i varje bubbla har sina välkomstregler, kan man säga. Många har fri passage genom dem. Eller till dem.
Men vissa har strikta ankomstkriterier. Vissa har till och med att du ska vara i karantän, till exempel motsvarande en vecka, innan du får egentligen komma in i samhället, för att du annars skulle göra så stor impact på den civilisation som befinner sig där. Så du blir på något sätt placerad i karantän där du får ta del av och utbildas i hur samhället fungerar innan du kommer in i det. Och andra celler har ankomstmiljöer, ungefär som en flygplats ankomsthall, där du får befinna dig, du får klimatisera dig till vad det än är som du behöver akklimatisera dig till. Och en del människor flyttar permanent, andra tycker att det här är en oerhört upplevelserik erfarenhet att färdas mellan olika världar på många sätt. Det finns också celler som människor dras till med regler som på något sätt vi kan uppleva egentligen vad som helst i simulatormiljö. Men vissa saker anses vara så traumatiserande, är inte rätt ord. De anses vara smutsande. De anses skapa friktion i den harmoni vi till exempel vill uppnå. Så att det finns säkerhetsprotokoll kring de simuleringar som finns hos oss. Till exempel så ändrar du inte själv form. Utan det finns då säkerhetsprotokoll, och dessa säkerhetsprotokoll kan kringgås, men det kräver i sin tur ett slags protokoll för att göra det. Det behöver finnas ett syfte, och många gånger är det också en annan person inblandad, eller flera, ungefär som ett råd. Dock finns det celler där man konstant går ifrån det här, där du kan, när du träder in, att du kan välja din egen form. Att uppleva interaktionen med den materiella världen där på valfritt sätt. Det finns ett problem att när den fysiska kroppen faktiskt dör så lämnar medvetandet kroppen. Och det är oåterkalleligt. Och i vissa av de här cellerna så är det hög risk att den fysiska kroppen faktiskt dör. Men det finns en del människor vars livsresa ändå bejakas utifrån den strukturen och det konceptet. Så det är bara fantasin som sätter gränser. Man kan aldrig hamna i den typen av värld omedvetet. Utan man väljer alltid aktivt sin destination. Och man vet vad som gäller. Det finns inte några okända områden. Det finns områden som är så att säga så naturliga att det inte finns det finns ingen tydlig riktlinje, eller vad man ska kalla det, ingen tydlig karta, men det är ändå inte slumpen som avgör. Ja, det är klart där för nu. Tack kära vänner. Skriv gärna en kommentar om det är någonting som just du undrar över. Tack. Och på återseende.